morgon, kära vänner, och välkomna till ännu en vlogg här i Vlogmas. Jag ska direkt börja med att städa vår diskmaskin. För att vi har problemet med att vår disk inte blir ren. Och jag hoppas det är för att den behövs rengöras. Så att det inte är någonting annat. För jag orkar inte att mer grejer går sönder i vår lägenhet. Dock behöver vi ha mitt stativ så att ni kan se vad jag gör. Men var fan är det någonstans? Eller det står redan i köket. Bra koll jag har. Så jag börjar med att ta bort de här lösa delarna. Och så ska jag plocka ut filtret här så jag kan rengöra det. Men jag tänker att jag bara ska rengöra allting här. Alltså det är liksom inte skitigt på något annat ställe direkt, utan det är bara här och på själva dörren. Så jag ska bara slänga in bikarbonat här. Ättika. Och så tar vi pyttelite diskmedel. Och så ska jag sätta fast den här igen. Så där. Så stänger jag. Och så kör vi 65 grader. Sådär. Ska vi bara torka av den. Det rann ner en massa skit här. Så under tiden den gör sin grej. Det tar ganska lång tid. Det tar typ 4 timmar att köra maskinen. Då tänkte jag att jag ska fixa mina naglar. Jag har ju så här brutit av en nagel här. Så, och jag har jättemycket utväxt. Som ni kan se här. Så jag behöver fixa dem. Så här är allting som jag använder till att göra naglarna. Alltså solen kommer precis in där, så jävla störigt. Behöver dra igen. Jag får alltid fråga om jag kan visa hur jag gör mina naglar när jag så här visar att jag gör mina naglar. Och jag kan visa när jag så här verkligen känner att jag har blivit bra på det och har tips och hittat skitbra produkter som jag älskar och sånt här. Än så länge har jag inte gjort det och jag är fortfarande inte så bra på det, så jag känner liksom inte att jag är så här borde lära ut någon hur man gör. Men jag ska börja med att fila av det som är på naglarna just nu, för att det ser inte så bra ut. Alltså jag gör en hand åt gången, så här är jag färdig med att fila, så nu ska jag bara rengöra. Jag har även så här preppat naglen och filat liksom bort hud på naglen och sånt där. Klipp ner naglarna. Men jag vill ha lite längd, så ska jag så här klistra fast såna här tippar. Jag håller på att värma mat nu. Klockan har hunnit bli väldigt mycket. Men jag blev precis färdig med mina naglar. Som jag sa innan. Alltså det tar lång tid att göra naglarna på sig själv. Jag ska bara olja in dem lite. Så ska ni få se hur det blev. Jag blev inte helt nöjd. Det var inte alls det här jag tänkte göra. Men jag ångrade mig lite. För jag tog den röda färgen. Och så ångrade jag mig. Jag bara nej, jag känner inte för att ha liksom någon speciell färg på naglarna. Och så tänkte jag, men jag vill fortfarande ha det där skimmert som jag hade valt ut. Och det är så här, alltså det är fint i vissa ljus, men sen i vissa ljus så blir det typ så här jättegult och guldigt, och då tycker jag inte det ser så snyggt ut. Men
I vissa ljus så ser det mer ut som att det bara är typ så här lite frostigt. Och då tycker jag det är fint. Och så körde jag på lite längre naglar. Väldigt långa tycker jag. Så jag vet inte hur länge jag orkar ha så här långa naglar. För de är, det känns som jag kommer tycka de är lite i vägen. Men ja, vi får se. Jag fick näsblod av någon jävla anledning. Jag trodde bara så här, alltså jag är lite förkyld. Så jag trodde bara att min näsa rann. Så jag så bara började torka med handen och sen så såg jag att jag fick blod över allting. Så det är därför jag såg ut så här. Men jag ska ta och fixa lite med disken nu. Jag ska ta och skriva julkort bara. Vi gör sådär. Oj! Önskar. Brukar ni skicka julkort? Är det någonting som ni gör? Vi får alltid julkort varenda jul och så varenda gång så mår vi dåligt av att vi inte har skickat några. Så jag köpte julkort så vi kan skicka iväg. Jag ska inte posta dem idag för jag orkar inte gå ut nu. Klockan är ganska mycket också. Så vi får göra det typ imorgon. Men de är skrivna i alla fall. Alltså jag måste berätta för er vad jag gjorde precis. Jag satt här och virka. Och jag gjorde typ 8 rader på den här. Och det är ganska mörkt och så här, så jag såg inte så noga. Men sen så kollade jag på det. Och så såg jag. Alltså det här är ju helt fel. Då har jag alltså suttit och gjort 8 rader. Med helt fel stygn. För att grejen är det att. Det här är en julklapp och jag började på den för någon månad sedan. Ja. Och sen så har jag bara så inte virkat för att sån är jag. Men nu börjar det närma sig liksom och jag måste bli klar med det. Så då tänkte jag, ja då får jag ta tag i det igen. Men det har ju gått så lång tid så jag kommer liksom inte ihåg stygnen. Så jävla typiskt. Så sökte jag bland så här, för att jag har en spellista på YouTube där jag brukar spara virkningsgrejer som jag har sett som jag vet att jag vill göra. Så kollade jag igenom den och så hittade jag någonting som, ja men det måste vara den här. Och så följde jag det liksom. Men det var ju inte den videon. Och jag har suttit och gjort helt fel. Och sen så kunde jag inte hitta vad fan jag har alltså kollat på. Så jag fick så här, ta upp alla stygn som jag gjorde nu ikväll. Sen fick jag ta upp 2 hela rader av det som jag redan har virkat sedan innan. Okay. För att bara så här kunna se vad fan har jag gjort och hur har jag gjort liksom i kanterna och hur många jag hoppat över och bla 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 och försökt lista ut vad fan det är för stygn jag har gjort. Och nu har jag liksom, nu fattar jag. Men det tog väldigt mycket längre tid än vad jag hade tänkt. Men jag måste verkligen lägga på ett litet kol med de här nu för att det var precis det här som inte skulle hända, att jag så här skulle behöva sitta och typ stressgöra klart allting. Det var därför jag började på urklapparna så tidigt, men ja.
Jag behöver göra massa mer på denna och sen så ska jag göra en till. Det är en del och jag hade tänkt att jag ska virka på någon form av kant också på den. Så där är mycket att göra. Men jag behöver kamma katterna. Så jag får fortsätta med den här imorgon. Kom! Jag börjar med att kamma dig. Kan jag kamma dig först, så kammar vi Selma sen. Vad fin du är i pälsen. Knappt några knutor. Selma har många knutor däremot. Selma! Selma! Kom! Kom! Kom här! Nej, spring inte iväg Selma! Du som är så duktig när du blir kammad. Vi får kamma dig lite till. För sen har gömde sig under sängen. Ja, hon tramsar. Tur att du är så duktig. Selma! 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 Man måste bli kammad innan man får godis. Eller hur? Eller hur? Nej, Siri, jag inte ta godis själv från skolan. Siri. Nej. Godis tjuv. Jag förstår inte hur du kan ha så mycket knutor, Selma. Jag som kammade dig igår och klippte bort massa knutor. Du har typ lika många idag. Så blir det roligt. Jag måste kissa. Emma var duktig. Nej du Selma. Du vet hur det är. Man måste bli kammad. Jag tror du behöver bada. Ja, så vi får bort lite av de här som är nära huden, Siri. Kan vi vända lite på katten? Kan vi vända på katten? Så vi kör denna sidan här. Utan att katten går iväg. Sådär. Vad du är duktig, Selma. Nu blir det godis. Du kan få några till Selma, eller Siri. Men det är faktiskt Selma som ska få de flesta. Varsågod, Selma. Vad duktig du var. Ja, du är jätteduktig. Siri sen också. Men du är alltid så duktig när vi kammar. Alltid. Kolla här. Nästan en hel katt. Nu ska jag bara tömma diskmaskinen. Jag har öppnat den. Alltså jag vet inte riktigt, det är fortfarande det här problemet med att disken blir inte riktigt ren. Och, alltså vi har ingenting nytt. Vi har samma liksom disktabletter som vi har haft hela tiden. Så jag vet inte. Jag ska tömma den i alla fall och sätta in en maskin till så att vi blir av med all disk. Här var ju liksom disk på hela jäkla bänken innan. Men jag har fått in det här och jag har så här sorterat upp det här. Så, och jag har diskat lite för hand.
Så jag tror att jag kan bli färdig med allt nu ikväll. Kontroll allt elit hjälper lite. If hjälper mycket. Välkommen till If Försäkringar. Okej, ska vi öppna den lilla först så att vi får det öppna samtidigt. Ja. Har du redan hittat den? Ja, den var jättelätt. Vad fick du? Jag fick en trumma. Jag också. Same twinsies. Twinsies. Där är femman sen då. Hörru. Kula. Är du någon jävla demonkatt? Nötkräm. Matre chokolatier. Depus 1845. Oh my god. Vad var det i? Kolla på baksidan. Jag menar, det är knassigt. Nusskrokant. Nougatkrokant då? Ja. Ja, jag vet inte. Nej, vad sa du? Nötkrokant. Det var ju jävligt gott i alla fall. Detta var nusskräm. Och nu är det rena. Jag kan tipsa om vad här nästa år. Vad säger du? Den här har Sebbe. Den var lite pricey. Så här blev den. Kolla, det blir alltid grejer över. Men då kan du behålla det, för då kan du ramla någon annan gång. Ja, jag tänker att det kommer typ sån överraskning att man typ så ska bygga ihop saker med. Det kan ju vara så. Hur glad hade inte du blivit då? Sådär, nu ska vi sova. Klockan är faktiskt jättemycket. Vi hoppas att ni har tyckt om vloggen. Vi ses imorgon igen. Hejdå!